Simulator. Teddy Björn Simulator. Vi ska skaka på en Teddy Björn. Så får vi massa... Vad är det vi får? Vad är det fullt av? Är det fullt av Teddy Björn eller vad är det vi säljer? Jag fattar inte. Jag fattar ingenting alltså. Men det går ganska snabbt då. Alltså vi får 5 för varje skak. Sälj då. Sälj! Vad är det shoppen? Jag vill köpa fler teddybjörnar. Eller större teddybjörnar. Gud, vilket tråkigt ställe alltså. Eller är det roligt? Kan man upp i himlen? Nej. Ingen upp i himlen. Köp ny teddy här va. Okej. Vad är det här? Plus 2 teddys. Jag tror jag behöver en större. Vänta nu. Ranks. Okej, det där är rebirth grejer kanske eller? Jopp, det är rebirth, men öppna energi. Den vill jag ha. Okej. Man har ju råd med mycket som helst här. Vad är detta? Vad är detta? Vad kan jag inte bara byta? Så, har jag råd med en till teddy? 15. 45. Har jag icke råd med. Jag har en blå teddybjörn! Blå teddybjörn! Den är fin och fin på samma gång! Och vad kan vi ha här då? Vi kan köpa en massa extra grejer. Men jag vill inte slösa några rubux, så det verkar gå ganska smooth det här alltså. Finns det några pengar ute i världen eller? Ja, vad är det där? Det är rubiner, det var inte. Så man kan köpa ägg för sig. Jag kan köpa ägg och sälja mitt skägg. Men jag har ingen skägg, så jag kan inte sälja något! Vi ska se där, här ägg. Vad kostar äggen då? 500 000 eller? Basic. Basic är 50, det var inte så farligt. 50 för en första, det är lurt! Det är cool ut alltså! Men jag kör inte Baggis ägg. Limited time. Flying ägg. 75 miljoner. Är du helt sjuk i huvudet eller? Jag har precis börjat! Hur ska jag råd med 7500 000 miljarders miljoner? Så mycket var det inte, men jag tror att det var det. Åh, vad jag tror! Det stämmer Lottas! Åh, här kan man smita till olika ställen. Candyland! Candyland! Okej, men jag tror vi ska gå och köpa... Vänta. Hur många brunbjörnar kan man ha i bagaget? Limited time, den här också. Rebex. 99 Rebex. Jag vill inte ha en sån pack. Jag vill ha sån här vanlig basic. Får jag en basic? Vad blir det? En åsna eller? Får jag en åsna snälla? Nej, en hund som vanligt. Får jag en till? En till! Ett till djur. En till ägg, ett till djur. Vad är det där? En pink dog. Okej. Har aldrig sett en rosa björn förut. Men vad ska jag göra? Vad ska vara första för det första för det första? Så vi kan ha 3. Jag anade det kanske. Ibland är det 2 men oftast 3. Det betyder att jag behöver 25 stycken sådana där fuffinurer till. Sen jäklar. Jäklar ska det smälla till alltså. Oj, oj, oj. Aj, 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 aj. Trade coins for gems. Oho. 1035. Näpp! Glöm det. Glöm det kompis. Glöm det så mycket kompis. Glöm det kompis. Na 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 na. Glöm det kompis. Ta mitt egen. Ta mig till egen, visa mig vart egen är, här är de. Jag syr dem, jag plockar dem. Jag stoppar dem i min skattkista. Fast jag har ingen. En till, en rosa bovis. En rosa woof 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 woof. Dessa bovar är var så glada. Det var jag med. Sketa glad, för nu ska jag köpa mer energi. Köp allt. Jag köpte allt. Och det var ballt! Jag vill mer teddys. Köp allt. Vad är det här? Aha. Buy all. Hur många har jag? Plus 10. RIP! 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 Nice. Okej, nu ska vi se lite här. Join the group, finns det ingen sån här daily gift? Det brukar finnas sånt. Men det finns ju nada, nada och ingenting, nada, nada och ingenting, valleluru. Jag skakar teddybjörnen, en Fredriksson. Det här är inte Fredriksson, det är någon annan. Det här är teddybjörnen, Mumriksson! Han gillar att mumsa, så han är lite mumrik. Vad är det här där uppe? Någonting tråkigt. Jag ska samla diamanter.
mantar, flubiner, uspunkiliner. Någonting på kungatronen. Det tar jag! Kan man slåss här då? Det borde betyda att man kan slåss. Time play. Aha, man måste stå här. Måste stå på just den här. Current king. Kan man verkligen slåss alltså? Jag vet inte alltså, men jag ska stå här och samla massa grejer alltså. Alltså det är grymt. För nästa ägg kostade väl 1000, gjorde det inte? Jäklar, det går ganska fort där. Om jag kan stå här och samla så att jag får 3000 ska jag köpa tre nya djur. Det var jättebra. Jag vill inte sälja. By infinite? Nej. Men kan jag få... Vad är det här för något? Stats. Men jag vill inte. Kan vi ta bort den där? Ta bort den där, ta bort den där. Jag vill inte se den där. Ba-da-ba-ba, ba-da-ba-ba. Nej, alltså jag kan inte se nytt. Men ta bort den här då! Ba-da-ba-di-dum, ba-di-di-duppi. By infinite? Hur mycket är infinite? 379, det är ju galet. Okej, nästan 3000 alltså! Vi är snart färdiga här alltså! Det är lugnt alltså! Skitbra alltså! Det är ingen som vill vara king av det hela, det är grymt. Det är grymt! Nu ska vi se, 3000, nu sticker jag ifrån. Nu du! Nu är det! Ska jag tjacka mig några fina gosiga kosingar här. Det kostar 1000 va? Yes! Tre stycken tar jag tack! Kom igen, jag fick en fox. En liten rävish. En rävlig räv. Ska ha kul tillsammans du och jag, rävish. Och en uggla. En ful liten fin uggla. Jättebra, jag tackar dig för emot. Tack och bok! Och så fick jag en till uggla. En afrikanian. Vad betyder det? Vad är afrikanian? Är det afrikansk eller? Nu ska vi se bubbel blam. Vi ska se unikvip. Unequip, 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 unequip. Nu ska vi se, vilka var det vi hade som var coola? De här sögarna. Här har vi. Här har vi de tunga killarna! Åh, jag vill ha en sån här. Okej, okay. De var ganska bra. Jäklar, här går det fort! Jäklar, här går det fort, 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 fort! Okej, okay, köp alla teddybjörnar då. Köp alla. Jag köpte alla och det var bra. Så, för lite mera energi, tack. Okej, sen blev det för dyrt. Sen blev det för dyrt. En grön glas teddy. Coolt alltså! Gud vad sköta glad jag blev! Vadå fullt? Men what? Oha! Den fyller ju på tre stycken klick. Ola badola box. Så! Varför ska man slösa Robux för det här spelet? Det är ju liksom... Herregud. Okej, jag tar och köper lite mer energi, tack. Hur mycket får jag på 114 till? Kanske 700. Ja, jag får en del, men inte så mycket. Så får jag någon mer teddys, eller? Jag fick lite mer teddys. Tack, hejdå! En lila glas teddy. Fint. Hur mycket fyller den här? Alltså, kolla! Kolla vad snabbt det går asså! Lavidubidubidabidubipe! Okej, nu ska vi se. Grasslands. 500 000. Ja tack! Jag har inte råd! Okej, så saker och ting är ganska dyra. Man tjänar pengar ganska snabbt men allting är svinaktigt dyrt också. Så i slutändan så spelar det ingen större roll. Alltså 75 miljoner, varför är det tokig? Är det tokig i skallen eller? Någon är alldeles för tokig i skallen för att skalla sig. Men jag och min teddybjörn djurfamilj, vi känner oss nöjda för idag. Yeah!